den viktigaste stunden i någons liv. Att få vara med och delta i det. Det är något speciellt, verkligen. Därför vill jag bli barnmorska. Idag har vi haft en NIO-HLR, vilket innebär en hjärt- och lungräddning för nyfödda. Där man som barnmorska har initiala ansvaret att känna liksom tonus och andning på barnet och bedöma är det här ett barn som behöver komma till barnbord. Otroligt lärorikt om man får vara tillsammans med sina klasskompisar och likasinnade, hur man tänker och man kan reflektera. Man lär sig otroligt mycket. Jag har länge velat bli barnmorska och att få gå på utbildningen nu känns som en dröm. Det känns som att ta ett stort steg från sjuksköterskarollen och komma in i ett helt nytt ämne. Jag valde att studera på Sophiahemmets högskola för att jag har hört att det har ett väldigt gott rykte om sig. Jag valde Sophiahemmets högskola för att utbildningen håller hög kvalitet och har alltid många nöjda studenter. Och att det är liksom en lite mindre skola så att det blir mer familjärt. Och sen också att vi barnmorskestudenter har liksom en egen liten våning i en byggnad lite bredvid skolan som också gör att det känns som att det här är vårt eget space. Där vi har möjlighet att öva. Det finns dockor och kunna öva olika scenarier som vi kan göra i princip när som helst. Stämningen är god. Väldigt god. Det blandas liksom både teoretiskt och praktiska moment. Teoretiskt så har vi föreläsningar och seminarier, grupparbeten, också individuella arbeten. Sen har vi simuleringsövningar, NIO-HLR, och vi har suturering där vi får sy bristningar som vi gör tillsammans i grupp. Sen har vi praktik under termin 2 och 3 där vi är på förlossningen och vi är på mödravården. Möjligheterna är ju många. Man kan arbeta både på förlossningen, på ungdomsmottagningen, på mödravården. Och sen finns det möjlighet att arbeta även internationellt med olika organisationer. Jag själv är väldigt inriktad på förlossningsvård. VFU är verksamhetsförlagd utbildning. Man går på förlossningen, 2 placeringar i termin 2 och i termin 3. Man ska få ihop 50 födslar och 100 passningar. Det är lite overkligt. Jätteroligt och verkligen någonting som jag har velat så länge. Och jag tänker att jag inte är ensam där ute. Utan jag kommer ha en hel jord med starka och stadiga kollegor som kommer stötta mig i det här.